tänk om jag själv kunde vara populär och hålla mig på toppen varje år som den här. Som Volvo, som Volvo, som Volvo. Jaha, så tycker lilla populära Kristina Skolin. Och vad säger den framgångsrika tävlingsföraren Gunnar Andersson? Vad är det som gör Volvo så populär? Kvaliteten, hållbarheten. Det är med bilar som är kvinnor. Männen vill ha oss vackra, eleganta och ändå så där pålitligt trofasta i vardagslivet. Och varför tycker du om Volvo då? Jo, hör du, för att den är bekväm och har gott om plats för minst 5 Kristinor och massor av bagage. Ställbara, skålformade säten. Ja, det är både bekvämt och säkert. Bra plats för benen. Ja, Volvo är underbar att köra, med allting inom bekvämt räckhåll. Ja, jag håller på Volvo. Det är säkert. Hej! Håll på Volvo. Den håller.